Då är det klart för startlopp 6, V65s fjärde avdelning, måndag 28 november, PEB-dagens lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån 7 Decadence, 6 Cheese Philly. Galoppera gör 3 Prima Donna. Körning mellan 6 Cheese Philly, 7 Decadence, en bit ner till 1 Pina Colada, utvändiga 2 Bertation. Så ser det ut här i utgången av den första svängen. Det är 6 Cheese Philly som behåller täten, 7 Decadence finns då i diskvalificerad nummer 3 Prima Donna, Kai Videll. Ner i kön 4 Strong Fear, 6 Cheese Philly före 7 Decadence, upp till 500 meters passeringen på 1.17,3. 2 Bertation som första häst i andra spår har i sin rygg 15 Cherry Lady. Då är 13 Operett Rib på gång från kön. Kommer snabbt i spåren här med dryga 1400 meter till mål. Strax landar 13 Operett Rib utvändigt till ledande 6 Cheese Philly. 7 Decadence finns i rygg på ledaren. Vi har där invändigt som 3 1 Pina Colada. Fjärde inner 8 Dahlia Mick. En bit ner som 2 i andra spår. 2 Bertation. Tredje ytter 15 Cherry Lady. Som 4 i andra spår 12 Klara. 6 Cheese Philly har travat 1000 meter på 1.17,4. Via tredje då 15 Cherry Lady som nu tar plats som 2 i andra spår. Vi har där i spåren 12 Klara som nu hittar ner som 3 i andra spår. En bit in i fältet 50 ytter 11 Emery Lighting. Sjätte ytter 10 Rika Rico. Så ser det ut här med 800 meter till mål. Det är 6 Cheese Philly som leder med 13 Operett Rib på utsidan. Där bakom 7 Decadence, 15 Cherry Lady. Där bakom 1 Pina Colada, 12 Klara. 600 meter till mål, 6 Cheese Philly, hårt ansatt av utvändige, 13 Operett Rib. Liten lucka till 7 Decadence, 15 Cherry Lady. Där som femte 1 Pina Colada, vi är inne i slutsvängen, drygt 400 meter till mål. 6 Cheese Philly tar fortsatt emot utvändige, 13 Operett Rib. En bit ner till 7 Decadence, 15 Cherry Lady. Strax har vi dem vid upploppets början, invändigt 6 Cheese Philly. Där i andra finns 13 Operett Rib. Det är 13 Operett Rib som har ett litet övertag på 6 Cheese Philly. Ut något spår 7 Decadence. Men invändigt 6 Cheese Philly, 13 Operett Rib. Det är 13 Operett Rib.